Kul att ses igen! Idag ska jag i alla fall göra en ny Rebecca Stella haul. Och det var faktiskt jävligt länge sedan, eller vad säger ni? Jag tror det var det. Och nu, alltså det har kommit in så mycket nyheter och jag ser hela tiden bara OMG. Ja, det finns så mycket nytt och fint så jag vet inte vart jag ska ta vägen. Men idag så har jag i alla fall några grejer att visa er. Lite kläder och lite makeup. Så, let's go! Jag använder rabattkod. Så får ni shopping feeling, då bara, go with the flow. Skatteåterbäringen, det är nu den kom till nytta, som man brukar säga. I alla fall, först och främst så kan jag visa, vart fan får den? Den här läpppennan som jag har på mig nu, för den är, jag vet inte hur jag ska förklara. Jag har inga ord. Ser ni den här kulören? Alltså den är ju perfekt. Och nu har jag alltså bara den här läpppennan, inget läppstift eller någonting, utan man kör den här solo. Och det blir ändå helt jävla perfekt tycker jag. Och vad heter den här då? Pampered. Jag kan länka att den är, för ni vet min engelska är inte top notch. Men ja, alltså färgen på den här, ni ser ju. Alltså det här är de bästa läpppennorna. För jag har många läpppennor i min samling. Det här är den enda som går på helt creamy och utan att typ skrapa sönder min läpp. För jag har så många som jag tar på och bara, aj! Och här var det lite väl torrt. Jag har en lite välkänslig läpp kan jag tro. Men ja, så den här är perfekt. Den är helt perfekta konsistensen. Den är creamy men den sitter ändå där den ska. Så I freaking love this. Sen har jag en till och den heter Charming. Den har jag faktiskt inte provat än för jag tänkte bara, jag kan ju inte ha två på läpparna även om jag skulle vilja. Och den är lite mer, den är lite varmare, lite mer rosa. Det är den alltså som är här nedanför. Den ovanför min nagel. Jag hade glömt att min nagel såg ut så här, men jag hoppas ni kan förlåta mig. Ja, vi koncentrerar oss på sminket sen så får vi ta tag i mina naglar en annan gång. För det har vi en tid med idag. I alla fall, här är de. Den där! Den jag har på mig på läpparna och den där under är den där Charming. Och den ser verkligen Charming ut. Man bara, Prince Charming. Man kan få en prins om man då applicerar det rätt, tror jag. Så det är bara läppprodukterna, eller läpppennorna, för jag kom på faktiskt en läppprodukt till. Ett läppstift. Och jag har sett nu på Rebecca Stellas Instagram att det kommer komma så himla många nya läppstift. Och jag blir helt jävla spårad när jag tänker på det. Åh gud, de är så snygga. Det här heter i alla fall Hush. Hush my little baby. Fast bara Hush. Och då ska vi se hur det blir. Det är som en bedårande ljusrosa. Det är den längst ner. Oh. Ska vi ta på? Fast det kanske blir konstigt med den här läppennan, men så kör Joro. Och det här är också verkligen creamy. Det får som min läpp att se frisk ut. Annars kan den vara väldigt torr. Man bara, är du förkyld 24-7 eller har du någon annan sjukdom? Man bara, nej, jag har bara torr läpp. Men det här får den alltid att se frisk ut. För jag har det här läppstiftet i flera färger. Och det är det som ger mig bäst konsistens på läppen. Kan man säga så? Bäst, ja, fräschast läpp. Åh men gud, det här var så cute color. Perfekt i sommaren. Hush heter det alltså. Hush, little baby, don't you cry. Sen har jag två totalt nya produkter från Rebecca Stella. Och första är en beauty blender. Oh my god. Och ja, det här är väl helt enkelt bara goals. Det ser ni ut som en beauty blender. Där är Rebecca. Hej gumman, hur är det? Jag känner att man kan aldrig ha för många såna här svampar. Så ja, den här ska bli svinkul att testa. För jag kommer ihåg ändå livet, alltså förut, mitt före detta liv, när jag hade en borste till att applicera foundation. Det var ett helvete. Det känns som att jag satt typ i timmar för att försöka inte få det sträckigt. Men det har man ju aldrig problem. Och den här kan man använda allting, typ när man grinar. Alltså då är den skitbra faktiskt. För då brukar jag få så här bara grintårar i sminket. Man bara, nej, fuck. Men alltså tar man då, alltså det finns ingen, man kan ju ta en pensel bara. Men man kan faktiskt ta en beauty blender och bara lite lätt bara. Så ja. Jag älskar såna här och ska bli så spännande att prova Rebeccas. Och den här är lite billigare än originalet tror jag dessutom. Alltså jag menar original beauty blender. Fast okej, alla är typ billigare än den där jävla svampen. Men den är även inbrottssäker. Så ni behöver aldrig oroa er för det.
Ska se, det var någon lapp här i, undrar vad det var. How to use your beauty sponge. Ja, men det står ju typ att du ska blöta den. Men det kanske ni vet. Eller? Vet man det? Ja, men det är typ som en beautyblender fast... Åh gud. Ja, den här ska bli så spännande att testa. Sen är det också någon... Det där hör ju till vanligheten att jag kastar omkring det igen. Sen har jag något som ser jävligt nice ut. En primer. Och ni vet ju mitt motto i livet. Natural prime. Nej, jag skulle vara som Dora utforskaren. Och så har ni sett att hon är så jävla jobbig. Hon bara, säg ryggsäck. Och man bara, ryggsäck. Och sen väntar hon typ 20 minuter. Bara. Hon bara, hur länge tror du det tar? Så ger ryggsäck, inte 20 minuter. Och så står hon där hela tiden. Bara. Och så kom Boots. Bara. Ja, ah, Dora. Ah. Okej, okay, jag ska inte prata om Dora utan vi skulle prata om primer. Då ska vi se, den heter Flawless. Och ja, men redan där har man ju, det låter lovande. Vi öppnar den. Makeup Base Transparent. Även den verkar vara inbrottssäker, ska vi se. Primer will give you a perfect long lasting base for your makeup. It smooths and evens out your skin complexion. It helps the skin maintain its hydration. Kan man begära mer? Flawless. Det säger väl allt. Det är det man strävar efter det här i livet. Eller ja, man kanske har olika mål i livet. En del kanske vill bli högutbildad eller så. Men jag strävar efter att vara flawless. Fast man kan göra många olika mål. Åh gud vad jag babblar. Primer. Och jag tror det fanns en till primer om jag inte helt vill. Men ja, alltså det kom så mycket nyheter nu så jag känner bara jag hinner inte med. Men I want it one all and I want it now. Hade jag mer makeup nu? Nej. Det har jag faktiskt inte. Utan då går vi över till kläderna. Och först och främst har jag på mig faktiskt en klänning. Och jag ska nog ställa mig upp känner jag nu. För annars så kommer inte ni att se mig. Aj, jag sitter på benen. Aj gud. Okej, okay, alltså för det första så är färgen den mest underbara jag någonsin skådat. Och jag skojar inte. Jag tror det är den här som kallas Angel. Och ja, I can see why. Den är helt, alltså underbar. Och sen är det som en... urringning som är så här waterfall. Är det här som kallas waterfall? Jag vet inte. Men det är som lite vatten. Nej, det är... Vad fan. Den är som bara... vågig. Nej, men ni fattar lite loose, okej. Okay. Och i ryggen är den av verkligen goals. Ja, den är som vanligt en BH. Tänk bort det. Fattar ni? Man går... kom på klubben med den här. Bara, how you doing? Ja, nej, det här kallar vi... rygg goals. Nej, alltså den här är totalt amazing. Sen har jag den här nya velourklänningen. Alltså den här är ju... den här finner inte jag ord för. Den här färgen blir helt fantastisk. Och när den är sammet bara... ja, men... alltså den liknar ingen annan klänning i hela världen. Sen, alltså den finns i massa olika färger. Typ alltså den blåa... den är också, som velour. Alltså det är velour. Och den finns i jättemånga färger. Och alltså den blå till exempel, ljusblåaktig, alltså den är underbar. Och ja, ah, nej, den här känner sig verkligen som $1 million. Det är som bara, ah, men jag kom direkt från Hollywood. See you there liksom. Åh, oh, den är underbar. Totalt älskar den här också. Alltså, ja. Ah. Näst sist så har jag en jumpsuit som... alltså man känner sig som en katt. En snygg jävla katt som ska ut och bara... erövra världen. Nej, men alltså den här är så himla fantastisk. Man kanske inte ska ha den här färgen på BH:n. Men den är svart, den är lång i benen, knytning här, halterneck. Ja, det här är en favorit i garderoben. Sen har jag ännu faktiskt en favorit i garderoben som jag sparar bäst till sist. Det här är då den perfekta kappan som jag har sökt sedan jag föddes ur min mamma. Typ. Alltså den är perfekta färgen. Och alltså den ser så himla lyxig och helt jävla perfekt är den. Längden är perfekt. Fallet säger man så. Fallet är perfekt. Alltså den är helt amazing. Oj, nu ser ni kanske hur lång den är. Perfekt. Oh. Okej, be om ursäkt om jag typ ser flottig ut med alltså att göra en haul när det är 26 grader ute, vet jag inte om jag kan recommend. Jag var tvungen att visa er de här nyheterna för alltså det var så himla fina grejer så. Som vanligt är jag mållös. Nej, men jag älskar det verkligen och vi ville bara tipsa er, ge lite modeinspirationstips. Yay! Så vill ni shoppa något här så länkar jag allt till Rebeckas ställe här nere. Och sen så var rabattkoden Lindahl20. Happy
happy shopping! And I see you soon! Love you! Hejdå!